Vad håller du på med? Jag tittar in i kameran. Ska vi inte göra det? Välkomna till ytterligare ett avsnitt av FZs Fräcka Fredag, fredagspanelen. Kalle, lite kortare idag, vilket känns väldigt bra för mig. Ja. Jag som trots mina 1,82 ser ut som någon form av midget, en gnome jämfört med dig. Men du har inga Birkenstock på dig. Nej, inga Birkenstock, jag tog av mig dem. Ja, det blev extra tydligt när vi snackade med Emil här tidigare i veckan. Jag kände mig som den där power armor som vi hade i puffen. Monster. Liten anekdot från kontoret. Av någon anledning så har det blivit en företagskultur, märkte vi från FZ när vi kom in, att man går omkring med Birkenstocks som någon sorts inneskor. Mm. Lite obehagligt. Jag vet att du älskar Birkenstocks och korta byxor. Speciellt den här rågummisandal-varianten, typ incestpappa. Det är den bästa. Ja, men så jag kommer inte köpa det här över min döda kropp, nej, säger vi. Så att jag får liksom på något sätt vara kortare än vad du är. Ja. Det är ju i alla fall, men inte så mycket kortare. Nej, ska vi köra? Ja, vi kör. Hörru, det hände något jättestort här i veckan. Vi har pratat mycket om uppköp, stora affärer. Mm. Alltså, spelvärlden är ju big business nu. Nu får vi höra att mediajätten, måste man ändå säga, MTG, köper DreamHack. Mm. För? 244 miljoner. Inte jättemycket pengar, men företagsvärdet. Mm, ja, verkligen. De har ju sedan tidigare köpt ESL, också en stor e-sportsaktör. Och för några år sedan så byggde de ju en studio tillsammans med DreamHack just för att kunna sända e-sport. Och man märker att för MTG så är det här, man kanske inte ser framtiden, men de satsar ju väldigt mycket på e-sport. Och det är spännande att det har blivit en så stor grej av det här gamla, var de från början i, inte i Örebro, men de var i Kupolen, va? Jönköping? Nej? Nej, DreamHack började ju i Kupolen i... Ja, den här lilla stan som jag inte kommer på vad den heter. Örebro? Nej, inte Örebro. Jag är på väg upp till Dalarna, Sälen. Kupolen? Herregud. Mattias Frost är ju därifrån. Var han frilansare? De skriver nyheter. Bålänge. Kupolen, Bålänge. Bålänge. Du ser. Ja, men den här lilla nördmecka som nu liksom är verkligen, ja, big business. Nej, marknadsledare. Ja. I Sverige i allra högsta grad, men i Europa? Mm, absolut. Ja, inte i världen. Ja, jag har inga siffror på, men de har tydligen, de arrangerade ju 7 evenemang med över 100 000 besökare, så att det är ju stora affärer. Det känns som USA-marknaden för det här är lite mer splittrad, men ändå väldigt stor. Ja, LAN och sånt är ju stort i USA, men där, det är så stort konsolfokus i USA. Där är ju Call of Duty och alltså FIFA är ju en stor e-sport i USA, just för att konsol är den stora biten här, medan vi är mer i Europa spelar på datorer. Spelar mer FIFA än NFL alltså, på konsol? När de tävlar. I alla fall vad det gäller e-sport. Det är lite intressant. Ja, det är det. Att soccer är stort där borta. Ja, men vad tror du att den här affären kommer få för betydelse för DreamHack som evenemang? MTG är ju inte direkt kända för att vara så här hyven som låter folk köra på lite hur som helst, utan det är ju för koncern med ganska hårda krav. Ja, så inledningsvis kommer vi köra vidare. Killgissar du nu? Ja, mansplainar. De kommer köra vidare på samma koncept som de har nu. Sen får vi se vad de, i sitt pressmeddelande skriver ju att de vill satsa mer utomlands. Så att jag tror att marknaden i Sverige är nog väldigt mättad, men jag tror att de har all möjlighet att bli större utomlands. Mm. Vi ska ta reda på mer om det här såklart och skriva om det i nästa vecka. Mm. Mm. Vi skickar ut någon skjutjärnsjournalist. Precis. Från stora affärer till Tombs? Tombs? Idag släpps Tomb Raider. Ja. Lite i skuggan måste man ändå säga av tisdagens jättesläpp. Ja.
Legacy of the Void och Fallout 4, om det är någon som har missat det. Men vi recenserade Tomb Raider. Mm, absolut. Fick bra betyg. Ja, Felix sa ju att det var det bästa Tomb Raider hittills. Och det är ju stort. Och många snackar om också att det här är det bästa Uncharted som har släppts. För att de har ju tagit Uncharted-konceptet som börjar kännas lite gammalt och skavigt. Mm, mm. Och gjort det till något lite nyare och fräschare. Och speciellt nu när Uncharted 4 försenades så har ju Tomb Raider all chans att ta den här positionen. Och framförallt så är det ju otroligt mycket roligare att spela med Lara Croft än med Nathan Drake. Som kan vara en av spelvärldens absolut tråkigaste huvudpersoner. Absolut. Jag vet att många inte håller med och tycker att han är lite rolig. Sådär, men vad fan liksom. Ja. Nej, alltså det är ju stora episka spel. Alltså, det som är kanske roligast med de har tagit med från just Uncharted-serien, förutom de sådär episka ögonblicken när man springer och saker rasar, det är de här ständiga stönarna nu. Nathan Drake låter som han håller på och... Ja, de hoppar och klättrar. Ja, och slår sig hela tiden. Så de, ja. Det känns... Uncharted och Tomb Raider-spelen för mig har blivit lite som att gå hem och hyra en, liksom en blockbuster-film. Mm. Lite Indiana Jones. Den tiden man hyrde en sån film går man hem och spelar som de är väldigt film, väldigt enkla spel som man bara liksom kör igenom i stort sett. Ja, det är ingen omspelningsvärde på dem. Nej. Det är en upplevelse som håller ett par timmar. Oftast väldigt bra upplevelse, men det... Det är inte ett Fallout 4 där man kan spendera hundratals timmar. Mm. Jag kommer... jag ska spela om Fallout 4. Jag recenserade på PS4. Jag kommer spela om det på PC. Men först kommer jag nog köra Tomb Raider, faktiskt. Ja, och vänta tills alla moddar kommer till Fallout 4. Just det. Det blir spännande. Vi rusar vidare. 2007 hände en rolig sak. När svenska ambassaden öppnade shop, kan man säga, i Second Life. Kommer du ihåg Second Life, Kalle? Nej, jättekonstiga online-rollspelet. För någon som inte vet, berätta. Var det ett rollspel eller var det bara någon sorts... Ja, det kändes lite som ett socialt experiment. Det var ju inte så mycket spel i spel. Man kunde springa runt den här stora världen och bygga hus. Och, alltså, det var ju stora rubriker om att folk köpte saker i Second Life för hutlöst mycket pengar. Det var ett sorts MMO utan, det fanns inga quests, det var ju inget sånt, utan man bara var. Mm. Som ett stort chattrum egentligen. Precis. Ja. Nu nås vi av nyheten att svenska myndigheter börjar intressera. De har redan gjort det tidigare, men på allvar nu, vad är det som har hänt? Ja, dels har man ju har... Inte Second Life då, men Minecraft. Nej, Minecraft är ju nya heta spelet. Precis. Om man ska titta på kidsen som demografi. Och det är två myndigheter som har gått in och verkligen satsat ganska mycket resurser på att dels utveckla en mod som gör att alla stenarter i Minecraft blir verkliga stenarter som gnejs och... För oss geologinördar. Ja, precis. Det som alla somnade på under lektionerna i skolan. Så nu kanske man kan hålla kidsen vakna en stund i alla fall. Och du kan göra legeringar. Det låter ju jättesexigt. Och sen lite senare kom även Lantmäteriet ut med att de släpper hela Sverige som en Minecraft-karta. Är det ett folkbildande syfte de gör det här? Eller är det som du säger, det är visserligen folkbildande också, men är det som du säger att det är för att unga ska intressera sig? Är det lite det här töntiga 70-talstänket att staten blandar sig in i ungdomars lek och hobby för att nå ut med budskap? Ja, alltså lite den trubbigheten kan man ju ändå ana. Men samtidigt så är alltså jag skulle kunna tänka mig att använda Minecraft för att undervisa mina barn i geologi, för att jag vet själv hur jäkla tråkigt geologi var. Och sitta och gräva i något stenlager liksom. Du tror inte att vi får se Anna Kinberg Batra och Jonas Sjöstedt debattera i någon sorts som Minecraft med små så här grisar. Det vore roligt. Och pinsamt på samma gång. Och pinsamt. Ja, pinsamt. Men det är det som är risken när myndigheter går in. Att det blir... Ja, alltså Lantmäteriet kan väl inte riktigt... Alltså, de kommer undan med det. Jag tycker att den här geologimodden är vettigare på det sättet. Att det verkligen har ett syfte och att det inte påverkar så mycket själva spelet. Men den här geologimodden, det största problemet med den, det är kanske att varje block i spelet är 8 meter i verkligheten. Så att det inte ens skalenligt. Så att vill du gå runt i liksom en Stockholmsförort så kommer det inte vara alla rätt proportioner. Och det är inga hus eller någonting mer, utan det är bara liksom former. Så att, och då kan man också ställa sig frågan, är det... till sånt här som våra skattepengar ska gå. Jag visste att det skulle komma till en punkt. Ja, men det kan man ju faktiskt fråga sig. Är det sånt här de ska hålla på med? Mm.
Alltså, jag vet att du behöver inte ha något svar på det. Nej, det var bara mer en retorisk fråga. Ja, både jag och ni. Som sagt, jag tycker att geologimodden är verkligen ett sätt att göra undervisning kul. Och man, alltså det gör så mycket forskning i hur man kan göra undervisning roligare och göra mer gamification. Jag blev ju så impad häromdagen när min 6-åriga son satt i förskoleklassen med iPads. Och så satt de med ett liksom programmeringsspel. De skulle göra en robot skulle gå runt i en värld och tända lite olika saker. Och det var det. Alltså det var ett programmeringstänk. Att man skulle bygga olika funktioner. Och återanvända funktioner och göra loopar. Det var väldigt mycket, ja men det var programmering i lekform. Det kanske det man skulle satsa på istället. Någonting som jag vet att vi har pratat om på redaktionen. Just att införa programmering på schemat. Mm, det här är någonting som folk ska kunna som vi kommer behöva framöver. Det röstar vi för. Ska vi rösta vidare? Ja förlåt, vill du säga något mer? Nej, vi kör. Vi kör! Som sagt, vi pratade ju om att Fallout släpptes här i veckan. Mm. Det har ju redan dykt upp väldigt konstiga grejer. Vi tänkte att vi skulle visa upp en av dem. Vi publicerar nyhet om det. Eller två kanske grejer visar vi upp. Titta på det här. The Raiders are just mirror men. They can't handle what the synths have got. The blue phasers. More powerful than the inept Raider machine guns. But the grenades are pretty powerful. That's the only reason the Raiders have got any hope of victory. Oh, but a blue phaser, confusion, goes a raider. Första ni såg här var ju Synths vs Raiders. Det är jätteroligt. Kommentar överflöd egentligen. Mm. Men det är otroligt kul att direkt när spelet släpps så börjar folk göra såna här grejer. Utan att modverktygen ens har släppts, de kommer ju nästa år. Precis. Men redan nu är folk där och pillar i koderna. Ja. Och ja, hur gör man, går att öppna den här konsolen i PC-versionen? Hur gör man det på ett enkelt sätt, vet du det? Tilde-knappen är det väl som standard, men annars Ö-knappen är också läst av folk. Man får grotta ner sig lite där. Och så får man googla och se vad man kan göra för kul. Mm. Sådär. Ja. Jag höll på att bygga, jag tänkte bygga en sån här dödslabyrint. Alltså. med byggverktyget. I den här första lilla byn som man kommer till, det finns ju en bro över. Just det. Där tänkte jag då bygga en ingång och så en dödslabyrint som är omgiven av såna här vakttorn. Mm. Och sen släppa in raiders där så man kan stå och piu, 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 så se hur långt man kommer. Ja. Det du, tänkte jag göra. Du är sjuk jäkla alltså. Det är sen gammalt. En annan rolig grej med Fallout är karaktärsgeneratorn. Ja. Inte bara det att Wadsworth kan säga massa olika namn. Som Assface. Fuckface? Fuck nej. Fuck. Bennett kan han säga. Kan du det? Nu uttalas ju mitt efternamn Bennett, men han kan säga Bennett. Det är det är bara trevligt. Måste ha två T på slutet, annars förstår han inte. Mm. Men det är ju vi har ju suttit och gjort bizarra ansikten och sånt där. Vi kan ju visa lite hur det såg ut när vi gjorde det. Mm. I like it. Makes you look younger. What do you think, hon? Beard or no beard? As handsome as the day we met. Looking good, if I do say so myself. Hmm. Yeah, I like that. Jättekul. Fallout 4 är en stor sandlåda, en lekplats. Så vi kommer. Jag fastnade ju otroligt mycket just det där, men bygga egen liten bygrejen. Alltså, det är ju lätt att fastna i så här spel i spelen delarna. Så att. Otroligt knöligt dock på PC. Man kan säkert mappa om knapparna, men jag kastade min som snabbast på PC och försökte. Det var ju, alltså knapparna sitter ju helt whack. Mm. Ja. Handkontroll mycket lättare när man bygger. Tips. Andra tips. Du kan ju, jag märkte ju först igår att man kunde dekonstruera gamla raserade byggnader och få massa material. Mm. Jag har liksom gått runt i ödemarken och plockat en rubber, en concrete och så har jag byggt min lilla så här vattenpelare. Då är det lättare att bara pling så scrap. Är det en bil som man får man massa smart. Stil och lite plast. Och det är bra. Tips två. Vi har fått en världsmästare. Mm. Hurra! Hurra! Det är så här man skulle vilja säga på radio, höra på radiosport eller någonting så här. Ostkaka har blivit världsmästare. I kortspelet vad heter människan egentligen? Ja, det är en jäkla bra fråga. Ja, vi skriver det här någonstans kanske. Ja, eller inte. Han har vunnit 850 000 kronor på att spela Hearthstone. Helt sjukt. I en turnering på BlizzCon, eller hur? Ja, världsmästerskapet. Mm. Hård konkurrens. Har du följde du det där? Satt du hemma och tittade? Nej, alltså jag har ju försökt spela. Ja, det är ju över mitt huvud, alla det här metatänket med olika sorter. Jag slängde ju bara ut kort
lite som att spela Ventia liksom. Hoppas på det bästa, men det där är inte spelet för mig. Vad är det? Det är ju en trend här att det ska finnas kortspel i alla spel nu också. Det är inte bara alltså, bordskortspel, utan det är digitala kortspel. Det ska vara kortspel i andra spel. Mm. Witcher 3 är ju Gwent, en av de största grejerna. Och fansen kräver ju nästan att det ska släppas ett separat Gwent-spel. Ja. Men var det inte Knights of the Republic som var ett av de första med det där? De hade också, där satt man om kortspel. Och det var ganska roligt, vill jag minnas, men lite enklare kanske. Jag hoppar alltid över dem där. Jag kan inte investera tid och det blir... Ja, du sitter i flera timmar och gör roliga ansikten istället. Mm. Det är om det. Mm. Vi rusar vidare. För att vi är lite stressade idag. Ja. Ska du berätta varför vi är det? Om några timmar ska jag iväg till DICE. Spela Battlefront, Star Wars Battlefront. De har ett stort recensionsevent här i Stockholm. Jag gissar att det är ett internationellt event där det kommer flyga hit massa folk. De har gjort det förut med Battlefield. Så sitter man i två dagar och bara hårdtestar deras spel. Det blir ju lite artificiellt i och med att man sitter under väldigt kontrollerade former och spelar multiplayer. Men samtidigt är det enda sättet att testa multiplayer på ett bra sätt innan releasen. Eftersom att serverna inte är igång på ditt sätt. Precis, men i din recension så kommer du inte kunna bedöma hur liksom... Hur det kommer funka i verkligheten. Där har vi ju lärt oss vår läxa att alltså, allting kan gå åt helvete när det väl släpps. Mm. Men det rapporterar vi om såklart. Ja, precis. Om det gör det. Men recensionen ska vara ute på tisdag i alla fall. Då spelet öppnar upp i Nordamerika. De har ju konstiga release-tider för Battlefront. Det är två dagar innan i Nordamerika. Spelet släpps i slutet nästa vecka i Sverige. Så att, det ska bli spännande. Betan var ju verkligen en vändpunkt för många. Väldigt många var kritiska innan, men spelade betan blev väldigt positiva. Så det är kul att se hur hela spelet håller. Sammanfattningsvis, så många spel, så lite tid. Ja. Ja. Det är november. Det är alltid så här i november. Det är galet. Herregud! Samtidigt känns det som att det är spontant det är en november som är lite lugnare än tio år. Det är många stora släpp, men det är inte den här anstormningen på samma vis. Nej. Förutom att det kom väldigt mycket under en vecka här. Mm, jo, det är ju det. Men har du något att tillägga? Du ska iväg och lira nu. Jag ska klippa upp det här avsnittet. Iväg och lira Battlefront. Är du spänd? Alltså man har ju sin multiplayer-stolthet. Man vill ju inte hamna långt ner i listorna. I nästa avsnitt får du rapportera hur det gick. Mm. Om du krossade våra konkurrenter. Såklart. Vilket på något sätt är en förutsättning för att du ska få komma tillbaka överhuvudtaget. Ja, det är min målsättning alltid. Ja. Och stora frågan är också, is it secret? Is it safe? Ja, Darth Vader är det som man vet aldrig. Vi håller där. Ja, tack för att ni tittade. Tack.